Hörrni, är det någon av er där ute som har missat den här appen Clubhouse som just nu sprids som ett virus? Hej förresten, välkommen till nyheterna. Hörrni, vi måste prata om Clubhouse och det här är absolut inget samarbete eller någonting sånt där. Men den här appen, den håller på att ta över, okej? Okay? Och väldigt många har frågat mig hur den här appen funkar. Man laddar ner den, man måste bli inbjuden av någon person. Det går inte bara att skapa ett account och komma in. Du måste bli inbjuden av någon person. Varför? Jo, av ryktesvägar har jag hört att ifall du bryter mot reglerna så kommer också den personen som har bjudit in dig att bli av med sitt konto. Det är ganska invecklat. Men i alla fall, den här appen funkar på det här sättet att människor kan prata med varandra och så kan andra ansluta till det här rummet och lyssna så det blir som en live podcast. Man kan också dra upp de här som lyssnar till en konversation. De får alltså vara med i samtalet och sådär. Den här appen har ju exploderat de här två senaste dagarna och det har hänt en hel del saker. Bland annat så har det varit drama med Margot. Det var typ Sara Larsson och Amelia som hade pratat om hennes pojkvän, alltså den här killen som Margot har förlovat sig med. Margot kom sedan in i rummet. Det blev en het diskussion där. Jag är lite osäker på allting som hände där, så därför ska jag inte gå in så mycket på det. Men med det sagt, det händer saker i Clubhouse. Ja, jag hörde också att du har försökt kontakta mig. Jag har inte ett enda meddelande från dig, ja, inget mejl, ingenting. Vänta Margot. Du kan kontakta mig så tar vi det här någon annan gång. Men, jag kommer logga ut det här rummet, vilket jag tror att du förstår. Margot, du kan ju lyssna på Shirin. Jag har inte ens försökt kontakta henne. Det jag förstår inte. Bland annat så kom jag över ett rum där Mergim, som har varit med i Big Brother förut, satt med andra gamla Big Brother-deltagare och diskuterade ett stort drama som är just nu i Big Brother-världen. Okej? Okay? Och det kommer vara dagens första nyhet. Okej, okay, men vi tar det här från början. Amelia skulle alltså få gå in i huset. Jag tror att det var totalt 8 personer av de här gamla Big Brother-deltagarna som skulle få gå in i det här huset för att känna på stämningen, ta lite bilder, hypa upp huset helt enkelt inför premiären. Men av någon konstig anledning så har Big Brother bjudit in 9 personer som man var alltså tvungen att ta bort en. Och då valde de att ta bort Amelia. Vi kan ta och kolla på vad det var Amelia sa på hennes Instagram story. Rulla klippet. Vad lite DMs jag får om jag också ska gå in på det här PR-dygnet som är i BB-huset imorgon. Och låt mig berätta exakt allting om hur det ligger till. Jag kommer gå in. Det är inte för att jag inte vill eller för att jag inte fick frågan. Jag blev tillfrågad samma dag som de flesta andra och tackade jag direkt. Vi fick veta att det var 8 personer ifrån våran säsong som skulle gå in och typ testa huset. Gå in i ett press- och PR-syfte så vi fick ta med oss våra telefoner in och skulle Instagram och så vidare. Den dagen som mina vänner fick sina bekräftelse-sms på vilken tid de skulle komma dit och så vidare fick jag istället ett sms där det stod: oj, vi är tyvärr fulla. Jättetråkigt, verkligen. Hoppas du kan komma till studion någon gång istället. Förlåt? Varför har ni ringt 9 personer om ni bara får släppa in 8? Om ni ringer 8 personer som alla säger ja, varför ringer ni då en 9:e person i det första taget? Så att ni sen behöver ringa och cancella och ta tillbaka en persons inbjudan. Jag tror inte att det är så de har resonerat, to be honest. Jag tror att det finns personer som går in där imorgon som absolut villkorar sin egen medverkan på att jag inte får vara där. Och det är klart att det känns asmobbigt. Ni kan ju förstå själva hur det känns när man har någonting med sina vänner och sen den dagen när alla får liksom bekräftelse på biljetten så är du den enda som får din inbjudan indragen liksom. Så jag är jätteledsen över den grejen och ja, jag vill vara ärlig med att jag är, för att jag tror att ni är många lika mycket som jag som hade velat se mig tillsammans med dem där inne, och jag är alltså inte på utsidan för att jag hellre ville det, utan jag ville och jag fick frågan, men det blir ändå så här. Okej, men det var inte där dramat startade, utan vi ska gå vidare till Jazz som hade en livestream tillsammans med Alex, där Alex bror av någon konstig anledning kommer in och kommenterar: ingen pratar om tjockisen Amelia. Okej, och det är här dramat verkligen tar fart. Okej, så efter det här kommer alltså Jazz ut på sin Instagram story och meddelar att produktionen har kontaktat henne, alltså Big Brother, och meddelat henne att inga av de gamla deltagarna kommer att få gå in i huset. Jazz skrev så här:
Tyvärr så blir vår vistelse i huset nedlagt och ingen får nu kliva in i huset. Tack så himla mycket för allt stöd. Ni är så jävla fina. Det här är jättetråkigt och när jag vaknade i morse och såg sms:et av produktionen blev jag arg och ledsen. För vi och de andra gamla deltagarna straffas också, så jag la ut ett inlägg om personen som tagit sönder mig mest under 2020 och insåg att jag sjunker till hennes nivå. Jag vill inte vara den personen. Är jätteglad för allt fint ni skriver, men från och med nu vill jag bojkotta Amelias namn från min Instagram. Gott som ont. Allt om henne kommer tas bort. Okej, det kan vara saker jag har missat här emellan. För som sagt, väldigt mycket av den här heta diskussionen var också sedan på Clubhouse. Och det är samtal jag inte har inspelade. Men Amelia kom i alla fall ut och sa så här. Vill bara säga att oavsett hur snyftiga stories som florerar, där man svär sig fri från skuld och hävdar hur man inte menat att hata, så har ingen av dessa två bett mig om ursäkt. De ber er, sina följare, om ursäkt för att dem just nu får skit hur de beter sig. Men mig har de absolut inte bett om ursäkt. Just wanna make that clear. Och hörni, det är där vi är nu. Även Antti kom ut och förklarade att hon inte kommer att kliva in i huset. Vi kan ta och kolla på det också. Rulla klippet. Ni säkert redan har sett, så kommer det alltså inte bli något event ikväll i Big Brother. Och för er som inte har fattat vad jag la upp när jag la upp den här dansvideon. Tanken var att vi skulle ha ett pressevent ikväll i Big Brother-huset. Ha lite reunion, hypa den kommande säsongen. Men det eventet är utställt med tanke på, ja, för er som vet, ni vet. Det har hänt ett grej i sociala medier. Och då ställdes eventet in. Så att det blir alltså ingen reunion, inget pressevent i huset ikväll. Abow, jag höll på att glömma innan vi släpper Big Brother helt. Philip Dickman har nu kommit ut på hans Instagram och meddelat sina följare att han kommer att vara en av programledarna till årets upplaga av Big Brother. Så stort grattis till dig, Philip. Hörrni, vi måste prata om Moa Murderers, okej? Okay? Det är väldigt många som spekulerar nu kring att Moa Murderers kommer att sluta med YouTube eller i alla fall ta en väldigt lång paus. Väldigt många har bett mig att försöka få fram ett svar på det här. För att folk har börjat spekulera efter att Moa laddade upp sitt senaste inlägg på Instagram. Där hon skriver: ett nytt kapitel i mitt liv börjar nu. Vi hörs igen i framtiden. Hörrni, jag förstår att väldigt många av er är nyfikna på varför Moa skriver att vi ses i framtiden. Och egentligen inte ger någon mer förklaring på hennes story eller något sånt där. Jag har själv DM:at Moa men inte lyckats få något svar tillbaks. Vi får helt enkelt se ifall Moa själv kommer att komma ut på typ hennes Instagram story och ge en djupare förklaring till varför hon har postat den här bilden, skrivit som hon gjort och inte postat några videos på YouTube. Vi får helt enkelt vänta och se. Vi går vidare och pratar om Jonte Borg som är mest känd för sin YouTube-kanal Dumbass Production. Han kom nyligen ut på en video på hans YouTube-kanal där han förklarade för sina följare att hans YouTube-kanal Dumbass Production får väldigt mycket gulmarkerade videos. Han tjänar alltså inga pengar på dem. Han får också 18 års gräns på hans content, vilket också gör så att han inte sprids i recommended och på trending och sådär. Men ett ännu större problem just nu på hans kanal är att videoklipp tas bort. Han får alltså strikes och nu är han väldigt rädd för att förlora hela sin YouTube-kanal. Vi kan ta och kolla på ett klipp ifrån den här videon. Rulla klippet. Jag tjänade tillräckligt för att kunna ha detta som mitt heltidsjobb och mycket mer däröver liksom. Jag tjänade så pass bra att jag kunde ha det här som mitt heltidsjobb. Men på en natt, riktigt på en natt, när YouTube gjorde nya uppdateringar, så blev allt mitt content 18 plus, gulmarkerat, borttaget. Ja, det var en hemsk period där. Men vi löste den så att de ändå upp videos igen och de liksom tog inte bort videos. Men det var fortfarande gulmarkerade. Så jag gick från att tjäna så att det kunde vara mitt heltidsjobb till att inte tjäna en enda krona. Jonte säger också vidare i den här videon att han även har börjat få gulmarkerade videos på hans andra YouTube-kanal som han är mest aktiv på just nu, som heter Jonte Borg, där han inte gör stunts utan bara vanliga vloggar och lite behind the scenes och sånt där. Med andra ord, det har alltså gått från att han har haft YouTube som ett jobb till att han nu inte tjänar några pengar alls på YouTube. Och han vill också vara tydlig i den här videon med att han inte gör den här videon som någon snyftvideo utan gör det mest för att fråga efter hjälp. Hur kan han bli av med de här gulmarkerade videorna? Jag är ingen expert på det här. Dumbass Production-kanalen tror jag att han kan glömma helt. Men hans main-kanal tror jag går att rädda genom att man har lite säkrare titlar, lite mildare thumbnails och sen skickar in videorna på granskning för att sedan släppa dem dagen efter. Det är så Clunus jobbar.
Okej, okay. Jag får alltid gulmarkerade videos, men oftast så blir de grönmarkerade efter en manuell granskning ifrån YouTube. Jag hoppas att det är något tips som du får användning utav. Hörrni, vi måste prata om Vlad, okej? Okay? Han kom ut med en story på hans Instagram där han förklarade att nu kommer han komma tillbaks, okej? Okay? Starkare än någonsin. Han ska vara gamla Vlad igen. Vi kan ta och kolla på hans story. Rulla klippet. All right, vaknade i morse, körde 7 km runda, var och gymmade precis, ska iväg hem nu, käka. Sen blir det ett möte, planera min framtid. Så jävla taggad. Och jag vill bara säga, jag kommer tillbaka till mitt content på YouTube alldeles strax. Jag har verkligen försökt reflektera och tänka över vad jag ska göra och hur jag ska göra. Och sanningen är, jag kommer bara fortsätta som jag har gjort. På ett bra och positivt sätt, med de lärdomar som jag har fått ifrån mig nu. Och kom ihåg, även när du gör fel, även när du möter motgångar, det gäller att inse att kvar på botnet och tycka synd om dig själv och känna fuck, I'm miserable piece of shit, jag har gjort fel och hela mitt liv är ett misstag. Eller så kan du inse att dina misstag är inte du som människa. Du kan alltid utveckla dig och du kan alltid din absoluta fulla potential om du har rätt insikt. Och det är exakt det som jag kommer sträva efter och kommer fortsätta intala alla er. Så ha en fett nice dag. Ta tag i dig själva och gör det som gör dig lycklig. Ses på YouTube snart. Okej, så hörni, inte långt efter det här kommer alltså Vlad ut med sin video, sin comeback-video. Och jag tänker bara, han har tappat det helt. Han ligger alltså bokstavligt talat på golvet, juckar på golvet med kalsonger. vad fan ska jag säga? Jag tror videon talar för sig själv. Rulla klippet. Nej, Vlad. Du är cancer. Vlad är tillbaks. Inget golv går säkert. Nej, fy fan. Nej, det här är vad hat gör med människor. Mina damer och herrar, när man får för mycket hat så, jag vet inte, man flippar ut. Jag tror att Vlad är nära en mental breakdown, så jag ska inte skratta bort det här. Alltså, det här är allvarligt. Han har gjort misstag, men... jag vet inte vad jag ska säga. Jag backar inte Vlads misstag, men det är synd att se. Det är synd att se att Vlad har kommit till den här nivån. Jag tror han är bara helt fett förvirrad och inte, jag tror inte ens han vet själv vad han gör, alltså helt ärligt, det här är alltså hans comeback video efter jag vet inte, fan, vad tycker ni om det här? Kommentera nedanför. Vi går vidare och pratar om Sebastian Tadros, för Tadros, han har haft en ganska lång semester och väldigt många undrar vart han är någonstans. Han kom nyligen ut på sin Instagram story och sa att han fortfarande har semester, okej? Okay? Han känner att ifall han levererar en video till er nu, då kommer han bli pressad och stressad över att vara igång igen och släppa en video i veckan. Bror, förlåt, men stressad för en video i veckan. Vi kanske kunde byta plats. Alltså jag hade älskat att bara få göra en video i veckan och kunna leva på det där. Clue was the grind där, okej? Okay? I alla fall, vi kan ta och kolla på en story. Rulla klippet. Jag får extremt mycket frågor när jag ska dra igång YouTube igen och när jag släpper nästa video och sånt. Och alltså, jag är lite segstartad. Jag har fortfarande lite julledighet typ. Alltså det är helt sjukt, men jag vet inte, jag vill känna mig taggad och peppad när jag kommer igång, så jag har filmat lite grejer, alltså jag och Goliath har filmat kanske typ 3-4 videos och så vi bunkrar upp lite material och så kommer jag tillbaka snart, för att grejen är att om jag ska släppa en video nu på söndag, då vet jag att okej, då måste jag släppa varje söndag och då är man igång, och jag känner inte riktigt att jag har den motivationen just nu, för att när jag väl börjar så vill jag köra all in, då vill jag bara köta sönder och bara göra bra videos helt enkelt. Och jag känner inte riktigt att jag är där just nu. Men jag kommer snart tillbaka. Det är ni jävligt fina som skriver till mig hela. Majoriteten av frågorna jag får är ju om jag ska göra ny musik till Måns. Eller när nästa video kommer med Måns. Eller om jag kommer göra ny musik till Sonja. Eller om det kommer ny startskott. Och svaret är ja. Allt. Det kommer ny musik till Måns, det kommer ny musik till Sonja och det kommer en ny startskott. Hörrni, jag vill även passa på att gratulera Ben Mitkus och Diana som nu firar 2 år tillsammans. Stort grattis till er. Hörrni, kan vi prata om Felicia Bergströms vattenläcka?
Alltså förlåt för att jag skrattar, men det här är så jävla roligt, okej? Okay? Jag hoppas att Felicia också kan tycka att det här är roligt i efterhand. Jag förstår att hon inte tyckte det var roligt när det skedde, för att hon var sjukt upprörd och grät som fan. Men det går inte att kolla på den här utan att garva. Rulla klippet. Fucking panik, jag ringer mamma, jag ringer pappa. Det sprutar vatten i hela mitt badrum. Gud, jättepanik. Om det är något som inte går att lösa, oh my god, om det blir vattenläcka i hela huset. Jag är jättepanik, jag är stressångestattack. Jag tror inte att ni ser hur mycket vatten det sprutar. Det är dyngsurt. Det är fucking dyngsurt. Oh, jag fattar inte var fucking vatten kommer ifrån. Jag ska få fucking inte till skiten. Okej, vart är röret någonstans? Är det mitt på sidan. Åh gud. Felicia, jag hoppas att du förstår att jag inte skrattar åt dig. Jag skrattar åt hela situationen. Det här var fett underhållande. Bästa contentet 2021. Gå till Felicia Bergström. Hörrni, vi måste prata om Jasse också, okay? Hon är i drama nu med Matilda och Agnes. Hon hade nyligen en frågestund på hennes Instagram story där hon fick frågan varför hon valt att avfölja Matilda och Agnes. Och på det här svarade Jasse så här: I don't vibe with shit talkers. Som ni alla vet så har det hänt lite saker. Kände att jag fick nog igår när jag fick höra att det talats illa om mig till andra influencers i den här världen. I don't want that in my life. Jag vet också vad min sanning är i detta. Så vill folk snacka skit, be my fucking guest. Kommer softa här med popcorn och kolla på hur ni skämmer ut er. Hörrni, jag har ingen aning vad det är som har hänt. Hon skriver här att man bör känna till vad det är som har hänt. Men Klo har hängt för mycket på Clubhouse, okej? Okay? Ännu en gång, följ mig på Clubhouse! Jag behöver följa det där inne. Fett kul, jag vill snacka med er också. Kom in, kom in. Vi kommer göra klorum, vi kommer snacka drama, vi kommer göra allt sånt roligt, allt tramsigt. Ja, ni vet.